Hej och välkommen till Folkkyrkans videoblogg. Idag fick jag ett väldigt intressant tilltal från Gud att jag skulle tala om i videobloggen. Jättebabysyndromet. Vad menar han med det? Det som är problemet med oss många gånger är att vi stannar kvar som bebisar. Vi tar inte initiativ och gör det vi borde göra. Om du har tänkt på vad som hände när Moses skulle dela Röda havet, så satte han sig ner och väntade på att Gud skulle dela havet och ingenting hände. Istället sa Gud till honom: du, tar du staven och dela havet. Och när han lyfte staven så delade sig havet. Så är det också med oss, att vi måste ta stegen. Vi kan inte bara sitta och vänta på att saker och ting ska hända, utan vi måste också ta steg för att det ska hända som vi vill ska hända. När du tar första steget så kommer också kraften, men innan du tar steget så kommer inte kraften, utan då sitter du bara kvar som en jättebebis. Utan vill du få komma in i fungerande liv där du känner att du lever i välsignelse, du lever i det heliga andens flöde, så måste du också börja ta steg och låta Gud få bekräfta stegen med sin kraft. Men innan du tar stegen så händer ingenting. Tack så mycket.